Hej, välkommen till Hästpubben. Här har vi Generation Y med Yngve och Yvonne. Ska vi se, ska få lite mini-Yvonne. Yes, det blev det. Och hon ska heta Ylva. Och det var sista namnlappen för mig. Ska vi se här. Så allihopa. Och nu ska vi se Guldeplätt. Kom nu, nu ska vi se om vi kan få en mini-Yngve. Nej, det blev en till svarting. Nej, jag ska inte rida någon. Han ska få heta Jonas med Y. Det kunde vara en väldigt ovanlig stavning. Så. Så Ylva, nu ska vi se om du litar på mig här. Men... Yes. Och jag hoppar på Expedia, alltså det finns inga bra namn på den bokstaven, eller det finns inte nog med namn. Alla namnen som finns är typ jag och kanske det. Nu ska vi se här, jag och Jonas. Nu ska vi ta och se om du letar på mig. Jag menar Jonas. Yes. Nej, Yvonne igen. Så Jonas, nu ska vi rida till Ylva som är här borta. Ja, men det var allt för detta avsnitt av Hästvaror. Nästa gång ska vi få se Generation Z. Hej då!